Det finns problem i svensk livsmedelsproduktion, men ägg är inte ett av dem. Tvärtom, Sverige är i stort sett självförsörjande. Och det handlar om en hel del ägg. I snitt äter vi drygt ett halvt ägg per person och dag. Vilket betyder att svenska höns måste ge oss strax över 6 miljoner ägg om dagen. Det gör de, och många av dem finns i Östergötland. Och de här äggen, det är ägg som vi sorterar ut i den här vågen här. Så här är en våg som väger. Det här är Robert Emanuelsson, ekologisk äggproducent på Haddorps gård utanför Linköping. Han har ungefär 52 000 hönor som värper sig sådär 50 000 ägg om dagen i varierande storlekar. Ägg som väger över 73 gram har jag mycket sämre betalt för om jag skickar iväg dem. Men hemma i butiken som vi har, där vill ju alla ha de stora äggen. Eftersom en höna lägger i snitt 6 ägg i veckan och vi äter någonstans mellan 0,6 och 0,7 ägg per person och dag behövs det ungefär 9 miljoner hönor för att klara detta. Färre höns betyder färre ägg, vilket också är förklaringen till de gånger det saknats svenska ägg på butikshyllorna. De senaste åren så har det varit lite äggbrist i Sverige av lite olika anledningar. Vi drabbades ganska hårt av fågelinfluensan för ett antal år sedan och då drabbades flera äggproducenter och när fågelinfluensan drabbar en anläggning då avlivar man ju hönsen så fort som möjligt bara för att inte fågelinfluensan ska uppförökas och sprida sig mer. Så för att minska risken för smittspridning så tar man bort hönsen då. Så det var egentligen den första anledningen till att vi hade äggbrist. Men sen 1,5-2 år senare så drabbades en stor anläggning av salmonella. Och där är det samma sak, att vi jobbar ju jättehårt i Sverige med att skydda befolkningen från sjukdomar. Så även äggproducenter som drabbas av salmonella, även där så tar man ju bort hönsen för att inte sprida smittan vidare. Men hur ligger vi till internationellt när det gäller fågelsjukdomar? Ligger vi bra till? Har vi mer eller mindre än andra? Nej, men faktiskt så ligger vi bra till. Vi är duktiga på biosäkerhet och har ett högt smittskydd i Sverige med goda rutiner och hygienregler i anläggningarna. Skulle man få en smitta så kan det ju spåras exakt dag det är värpt eller packat här då och vilket hus, allting så att det aldrig kan bli något galet. Går det att skydda sig? Ja, man får ju vara noggrann emot men inte vara i skitiga ställen till exempel och sen gå in rakt in i ett hönshus. Och sen får man ju skydda sig om det är råttgift och vara noggrann med det och så här. Men flyttfåglar låter ju flyttfåglarna är ju jättesvårt. Du får sätta såna här skrämselfåglar på taket kan man ha. Men jag vet inte om det hjälper så jättemycket. Så det är absolut en stor risk. Men peppa har inte haft något sånt här? Nej, som tur är. Så det får vi hoppas fortsätter. Utrymme att äta mer ägg finns. Kostråden ligger på 1 ägg om dagen, men det saknas forskning om huruvida det skulle vara någon risk med att äta mer eller inte. Kampen för mer forskning är något som förs av Svenska Ägg, såklart. Vår äggkonsumtion ligger precis på EU-snittet. Men jämför man med världens ledande äggätarland Mexiko så ligger vi i lä. Där äter man mer än 1 ägg om dagen. Och kanske är det bra att vi skulle kunna äta mer ägg än idag om vi skulle drabbas av kristider. Ja, tack vare den svenska salmonellafriheten så är ju ägget ett ypperligt livsmedel att ha på lager. Vi säger ju att ägget håller i flera månader även om bäst före-datumet följer EU-reglerna och då ska ju ägget konsumeras 28 dagar efter att hönan har lagt det. Men tack vare det goda smittskyddet och salmonellafriheten så håller ju ägget i flera månader till. Men sen är det ju i själva produktionen så skulle det hända en långvarig och allvarlig kris så är ju äggproduktionen fortfarande beroende av import. För vi importerar ju delar av foderingredienserna och fungerar inte sådana transporter eller att
elen skulle vara utslagen till exempel, eller bränslet tar slut så att vi inte kan få foder till gården, eller packeriet kan komma och hämta äggen på gård, då blir vi ju sårbara. Att driva ekologisk hönsfarm innebär visserligen att man kan ta mer betalt för äggen, men det kostar mer också. Till exempel får det bara vara 6 hönor per kvadratmeter inomhus och de får bara äta ekologiska spannmål, något Robert Emanuelsson odlar själv på gården. Det finns många andra regler också, som att hönsen ska gå ut en tredjedel av sitt liv, vilket i praktiken innebär att de går ute från morgon till skymning från april till oktober. De flesta regler verkar rimliga. Några kan vara svårare att förstå. Men nu står vi ute här där hönsen går och vi har plastskydd på fötterna. Det är lite svårt för mig att förstå. Varför har vi det? Ja, så är regeln att man får ju inte gå in i ett hönshus utan att byta skor och ha skyddskläder på sig. Och då ser de som hela rastgården är ytan där hönsen är, och där ska man ha ett skoskydd på sig. Lite dubbelt är det för både mössen, räven, mården, vildsvinen, de trycker sig in här vare sig man vill eller inte. Så den är en liten dubbel regel som hittas på ett kontor, kan man tycka.